Dobbiamo mettere la prossima sul schermo. E non ne applaudire, sono stupro forse, Edward and the Hayride. Vi stod länge och funderade, ska man ha en hatt på sig? Men tänk på att vi kommer göra som så att vi kör första setet väldigt mycket country. Vad säger ni om det? Ja. Och andra setet kommer bli mycket rock'n'roll. Ja. Så det passar ju inte... Det passar väldigt bra att ha en hatt då, som till och med köpt i Tennessee. Där fick jag sagt det också. But don't you mind your own business? Don't you worry about me, just mind.